Det är höst, det är kallt, det är jäkligt. Det enda ljuset i höstdepressionen, tunneln om vi kallar den så, är förstås träning. Nu ska det tränas gott folk, här kommer motivationen. En topp tre av fitnessfilmer som ger dig mer motivation än valfri PVO. Vad är PVO för någonting? PVO, pre-workout, Nicke, du vet, som du tar in när du tränar för att få den rätta zonen. Vi har snygga kroppar, vi har bra action, fina slagsmål. Finns det någonting annat, Nicke? Ja, i princip allt som vi har här nu. Ungefär, även om jag är på god väg. Så ser filmen ut. Vi går över till plats nummer två. På andra platsen så hittar vi en film från 2011. Väldigt bra film. Warrior heter den. Två stycken bröder. En familjerelation, alkoholiserad far. Och allting avslutas med ett klimax mellan de här två bröderna. Som är bland det bästa i action- och slagsmålsväg jag sitt på länge. Så ser filmen ut. The big question is Tommy Reardon for real? They are both game fighters, and here we go. Let's go, War! Keep him focused, Tom. And here we go. We gotta see if Barbosa's gonna be looking for a takedown. Definitely looking for a takedown here. Och vi är framme på plats nummer ett. En film från 1977 som egentligen inte är en film utan en dokumentär. Den heter Pumping Iron och det är ju den filmen, den dokumentären som mer eller mindre etablerar vem? Arnold Schwarzenegger. Ja, kyllä. Det finns ett problem med den här dokumentären och det är att efter du ser på den så vill du bli stor. Du vill bara pumpa liksom på riktigt. Vi snackar gainer i mängder. Vi snackar 5000 kalorier om dagen åt det hållet. På plats nummer ett alltså, Pumping Iron från 1977. Flashdance. Okej, vi kör på nytt. Ta plats nummer ett då. Är du beredd? På första plats, inte alls Pumping Iron från 1977, utan givetvis Flashdance från 1983. Vi snackar Alex Owens, Jennifer Beals. Och det är dans och det är flashigt. Visst, Nicke? Ja, vi glömde ju kvinnorna. Förlåt alla kvinnor, det var Magnus fel. Det var mitt fel. Jag blev helt för begeistrad av. Dig själv. Mig själv. Suns out, guns out. Vi filmen.